Kan arbetsmiljön boosta kreativitet och samarbete? Vi sökte svaret på den frågan och bjöd in ett företag att testa vårt kreativa kontor. Alltså första intrycket var ju wow, vad häftigt och vad mycket man kan göra på ganska liten yta. Jag kände ganska snabbt att här är den bästa platsen för att brainstorma. Nej, men vi märkte att vi kom med massa bra idéer först när vi stod kring bordet. Så att stå upp ger ju väldigt mycket mer kreativitet. Och det är också lite spännande att man faktiskt under en dag kan flytta runt. Man behöver inte sitta på samma ställe hela tiden utan att man har lite flexibiliteten. Vi har fått massor med bra idéer idag. Så jag tror att vi kommer börja med att börja måla väggarna kanske. Och försöka hitta en yta där vi kan stå och ha kreamöten istället. Och där vi faktiskt kan ha kreamöten med kunderna också. Det jag har tagit med mig mest härifrån idag, det är att nu ska vi hem och göra om på vårt kontor.